Vi söker alla då och då efter vägen. Den rätta vägen för oss. Ibland kommer vi till vägskäl och känner att vi måste välja. Ibland är det lätt att stanna upp vid de här vägskälen och helt enkelt inte fatta något beslut om vilken väg vi ska ta. Även det är ju en slags val, att inte välja. Sen har vi också den här valmöjligheten att be andra hjälpa oss välja. Vilken väg ska jag ta? Vilken väg är rätt för mig? Och tänk om jag väljer fel väg. Alla de här rädslorna har en tendens att kicka igång i oss. Så snart vi upplever en valsituation av något slag. Det kan gälla små beslut, det kan gälla större, mer livsavgörande beslut. Och också i dagens samhälle så innefattar väldigt mycket av vårt liv olika val. Och till slut kan man bli så trött av alla dessa val att man inte orkar välja längre. Något annat vi ofta gör är att vi ofta går och bokstavligt talat ser ner i marken när vi går. Vi missar allt som sker runt omkring oss för att vi går och grubblar på någonting. På oss själva, vår förmåga, livet. På ett problem som vi tror att vi måste lösa. Och när vi går så där och grubblar så missar vi allt det vackra som faktiskt finns omkring oss. Och vi missar att vi faktiskt befinner oss just i ett val, att vi går på en väg och att den leder oss någonstans. Vi kan alla göra valet att höja blicken och se upp omkring oss och se den stora bilden. Och vad händer om vi faktiskt vågar släppa taget? Om vi tillåter oss att acceptera att här och nu så vet jag inte vad jag vill. Jag kan inte se vart de olika valen kommer att föra mig och det är okej. Vi kanske upplever att det som har fungerat förut plötsligt inte fungerar längre och ger oss en stress i att nu måste jag välja något annat. Vad händer om du gör valet att helt enkelt acceptera ditt nu så som det är? Att acceptera att det är okej att släppa taget från allt görande. Att inte stirra dig blind på att du måste bestämma dig för någonting. Utan du kanske egentligen mest behöver vara istället för att göra. Kanske det är ett val, att välja sig själv. Att välja att se livet och möjligheterna och låta livet leverera all den magi som finns tillgänglig. Om vi inte försöker styra och kontrollera allt hela tiden eller försöker räkna ut allt. När vi försöker räkna ut allt så står vi ju i djup kontakt med vårt ego. Och vårt ego kan bara fatta beslut baserade på det förflutna. Vårt ego har ingen aning om vilka fantastiska möjligheter som ligger framför oss och i vårt nu. Och det är också vårt ego som lär oss att hålla oss tillbaka i rädsla. Tänk om det går fel igen och tänk om jag väljer fel och jag har gjort det här valet förut. Eller detta har ju fungerat tidigare så det är bäst att jag gör så igen.
Tänk om du skulle bara släppa taget och vara operfekt. Leva i frågan, i ögonblicket, i nuet. Och bara låta det som vill komma till dig komma. Istället för att styra och kontrollera och försöka räkna ut. Släpp taget och se vad som sker. Om det känns väldigt utmanande, släpp taget bara en timma. Släpp taget en dag. Ge dig själv 3 dagar då du inte fattar några beslut utan bara tillåter dig att vara. Och se vad som händer.